Vill inte du bli stjärna i Amerika? Du kommer aldrig kunna försörja dig som sångerska i Stockholm. Det enda du den här stan har lärt mig är att du ska inte tro att du är något. Är du det då, Monica? Är det något speciellt med dig? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Föreställningen är en total succé. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Vad är det, Monica? Pappa har inte kommit. Du jobbar för mycket, du dricker för mycket. Jag ser att du inte mår bra. Jag har fått precis allt det som jag har drömt om. Och så finns det folk som tror att det inte kostar något. Som tror att det är gratis. I ena sekunden så är du den mest självupptagna människa jag någonsin träffat. Som att du inte litar på din egen talang. Som att du inte riktigt förstår hur jävla bra du är. My name is Monica Sättelund.